År 2002 öppnades en grav här och när de tre skeletten hade undersökts kunde man nästintill säkert konstatera att individerna var identiska med Birger Jarl, hans hustru och son. En gång verkade munkar här. De sjöng och bad i klostret, ägnade sig åt läkekonst och odlade sin egen mat i trädgårdarna runt omkring. Men efter reformationen försvann de. Här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du med ett lösenord som du får fram genom att svara på frågor. Vem var fru Sigrid som donerade sin mark till munkarna? Varför åt munkarna inte kött? Vilken känd Magnus Gabriel vilar här? Och vad har Gustav Vasa med munkarnas försvinnande att göra? Svara på frågor, lös bildgåtan, klicka på skattkistan och trofén är din. Välkommen till Varnhems kloster.